Och en som jag tror ska fira gott redan idag, det är Abdelrahim från Farsta. Tjena! Hej, hej. Hur är läget? Det är bra, hur med dig? Ja, det är fint du. Härligt. Du, kan inte du snälla berätta för mig hur du uttalar ditt efternamn? Det är väldigt Abdelrahim. Ja. Eller man kan säga Abdelrahim. Abdelrahim, ja, jättefint. Du bor i Farsta. Farsta, ja. Och 38 år. Ja. Och ska tjäna minst 1,1 miljoner idag. Mm. Hur känns det? Det är bra, det känns jättebra. Ja, vad härligt. Du, jag tycker att du får berätta för mig hur du vill börja. Vill du börja med pengarna eller med tiden? Jag tänkte börja med tiden. Då kör vi. Hur länge har du väntat på det här? Två månader. Ja. Det är en tidig, fin julklapp det här. Ja. Abdelrahim. Och Farsta, det ligger strax utanför Stockholm, ska vi säga. Du gillar att träna på gym och sådär? Ja, ibland på gymmet. Syns på dig. Spela fotboll. Ja. Ligger jag i lä kan jag säga. Det är inte så svårt att gå med på den punkten. Då kör vi igång tycker jag. Nu kör vi. Och så vinklar du upp den mot kameran. Så där ja. Så håller jag och alla andra Farstabor tummarna. Det minsta du kan få är alltså 1,1 miljoner. Det kan bli bra mycket mer än så. Kör vi på. 20, 10 och 15. Det är alltså åren här som du väljer att gå loss på först. Sådana där vill vi se fler av. 2 på 25. 2 på 15. Du skrapar fint. Det ser ut som att du inte är nervös. Har vi en 10 också? Då avgörs det på sista. Kom igen nu då. Ja. Ah, 10 år vet du att du får pengar. Det kan bli bra mycket mer fortfarande än 1,1 miljoner. Så att du tar en kaffe, andas ut lite så ses vi snart igen. Tack så mycket. Då får ni också veta exakt hur mycket pengar Abdelrahim vinner. Stå kvar där så länge. Jag hörde någon som skrek. Då kör vi om 10. Lät jättelångt bort. Det var vår studiovärdinna Karo som skrek att det var dags att köra igång. Och nu är vi här. Vi har med oss Abdelrahim Degenush från Farsta som är morgens trisskapare. Mm. Vi vet att du får pengar i 10 år. Mm. Känns bra va? Jättebra. Du är 38 nu så att det blir pengar ett bra tag. Och då får du alltså minst 1,1 miljoner. Mm. Nu vill vi ju se exakt hur mycket pengar det blir. Jo. Kör vi? Vi kör. Ja. Vad har du tänkt på oss under minuterna här? Nej, jag har inte tänkt så mycket faktiskt. Nej. Du verkar cool. Ja. Ja. Jag hade varit jättenervös kan jag säga. Så. Då håller jag tummarna. Kom igen nu. Du öppnar bra i alla fall. Första raden har vi 100 000, 15 000 och 30 000. Bra första rad. Kom en 10 också. Titta där, den där. Så fin ut. En sån till så är du hemma. Vi får se. Ja. 2 på 15. Du tittar här. 3 på 15. Då var det klart. Då hoppar du upp ett par pinnhål. Då blir det alltså istället för 1,2 miljoner så blir det 1,8 miljoner. Stort grattis. Tack. Och god jul på det, säger jag tidigt nu. För det blev som en tidig julklapp. Tack så mycket. Vad ska du göra med pengarna förresten? Har du några idéer? Nej, jag har inte tänkt fortfarande. Nej. Vi får se. Men njut av en öra, lovar det. Absolut. Det är bra. Tack så mycket. Ha det fint. Hej då. Detsamma. Hej då.